målvakt. Och den som delar ut priset är en riktig legendar, nämligen Kalle Svensson! Du är så varmt välkommen till oss, Kalle. Tack så mycket. Din storhetstid var på 50-talet. I VM 1950 blev du Rio-Kalle med hela Sverige. Det är så länge sedan. Ja, vad minns du mest från det VM-et? Ja, för det första, om jag får lov att säga så här, att jag är mycket stolt över att komma hit på den här galan ikväll, att få lov att vara prisutdelare och till årets målvakt. Det är inte många som får lov att göra det när man är 73 år gammal. Vad jag minns från Rio, vi förlorade med 7-1 mot Brasilien. Och det var 140 000 människor som såg på. Gott och väl. Och vi hade en vänsterytter som hette Stellan Nilsson från Malmö. Han sa, hade vi haft en målvakt idag hade vi vunnit med 1-0. Ja, det är bra. Men du gjorde många andra fina insatser under det VM:et. Det har jag läst mig till i böckerna. Nu ska vi se vem av de här tre unga killarna som blir årets målvakt. Om du tar ett litet steg framåt där och läser upp vad som står i kuvertet. Det ska bli mig ett nöje. Ingenting på baksidan. Bara på framsidan, kort och koncist. Årets målvakt 1998, Mattias Asper, AIK. Verkligen stort grattis till dig, Mattias. Det var från ingenting till årets målvakt, bara så där som en komet. Ja, det är helt fantastiskt. Man fattar knappt detta alltså. Men om du sen så småningom skulle tveka över att den där faktiskt är din, då kan du fundera över det som Einbusk nu ska sjunga, om du någonsin börjar tveka. Kan du tänka på den låten då? Grattis!